En manual på Kunskapsskolan blir aldrig färdig eftersom den revideras hela tiden. Tanken är att det ska vara ett levande dokument där vi utvärderar vårt arbete varje år och testar vad som fungerar bäst, best practice, att de metoder som fungerar bäst, och de har vi en diskussion kring på skolorna hela tiden. Jag i min roll som SPL träffar de olika lokalt ämnesansvariga på centrala ämnesmöten, och de har då redan diskuterat i sina lokala ämnesgrupper hur vi ska jobba vidare med olika saker, vad de tycker, vad man tycker på de lokala skolorna fungerar och inte fungerar och hur vi kan utveckla det. Och utifrån det så tar vi nya beslut. Det som är nytt med samtliga ämnesmanualer, det är att det har införts ett stycke nu om bedömning, både det som kallas för formativ och summativ bedömning. De lärare jag har pratat med har uttryckt att det är bra att det finns manualer, även om det inte går att göra en manual exakt för hur man agerar i varje situation, i varje sekund. Och det är inte tanken med manualen heller. Manual anger ju någon form av riktlinjer som vi jobbar utefter och anger också vår samlade erfarenhet. Det som är bra med manualer är också att det minskar olikheten mellan skolor, det som vi har kallat spretet. Och de här gemensamma riktlinjerna är ju någonting som också underlättar för om man kommer till exempel som nyanställd lärare till våran skola. Och som jag sa, det är inte så att en manual kan bestämma hur en lärare ska agera i varje situation. Men det finns någonting som man faller tillbaka på